ska kunna spatsera på den raka benen. Jag hoppas jag att ni har lust. Benen så rak som möjligt. Och så sätter ni upp. Ja, jag brukar kalla det pippi. Nej, man får inte vara hårum. Skrik om det är ont. Råttsvansar. Sätt upp två råttsvansar. Ju längre hår ni har. Ju längre hår ni har, desto längre bak kan råttsvansarna börja. Ju kortare hår ni har, desto längre fram vid öronen. Rekommenderar jag att ni sätter svansarna. Tjusiga ni blir. Här kommer vi upp i långt också. Precis. Förlåt, var mitt framför. Händer inget. Ni har ett jättelångt band som går ut. Hur många meter var det? 4,5 meter. Det är ju mer. Så. Ta ut mitten på bandet. Mitten på bandet. Och så knyter ni om på den ena svansen. Är det skillnad om det är höger eller vänster? Nej. Det kommer jämna ut sig så småningom. Nu kan du få hålla i den änden. Ta den andra änden och så delar ni svansen i två länkar. Sätt ett finger emellan. Och så snor ni. Snor, snor som en åtta. Titta på den där kransen som har gått runt. Det blir en fräta, men det är ett åtta kryss. Upp och ner. Ner, upp, runt om. Rulla runt. Alltså det blir som en åtta. Bandet går som en åtta hela tiden. Kom fram och titta här lite närmare om ni inte ser. Kom fram några stycken i taget. Runt om, nerom, bakom. Runt om, nerom, runt om. Bakom. Och så dra lite grann emellanåt. Det är därför det är bra att det här bandet innehåller ylle. För ylle har samma typ av taggar i fibern som hårstrån. Och de häktar i varandra. Ett bomullsband glider, ett sidenband skulle vara ur med samma. Och det är väldigt bra om håret inte är nytvättat. Börja öva när ni har väldigt smutsigt hår. Hörrni, det här blir ju jätteroligt. Vet ni när vi ska åka på måndag morgon? Vara klara. Ni måste skaffa en lite hårnål. 15 har vi gjort detta innan. Kommer det så här? Sätter klämman i håret och det andra håret också. När ni ska dansa så måste ni ha flera stycken klämmor i. Då tar vi och gör samma sak med nästa. Men då låter ni bandet gå bakom. Här. Den andra bandet, jag hade ju knutit hela bandet i den ena svansen. Nu tar jag den andra halvan av bandet som hon höll i. Gå på baksidan. De som inte har så långt hår, de får ju mer band över. Ja, men det blir en rosett här bak. Men jag menar, det är så större rosett. Men hur gör man håret liksom inte, för att mitt hår kommer ju aldrig räcka runt hela vägen. Men det ska nej, inte mitt heller. Nej, men då går ni kors med, går ni kors med det röda bandet ändå. Man fuskar. Det kan man fuska om man tar extensions och lägger i. Eller? Men man kan också bara låta bandet gå fram och korsa. Och vända och gå bak. Jag visar på en kort hår också. Ni har tid. Ja. Här bak under den andra svansen så knyter jag om lite grann. Jag gör ett, någon som är scout. Ett enkelt omslag med halvknop här bak. Eller sådär omslag. Så bandet fixeras runt den andra råtsvansen. Alltså bandet kommer under den här så att det inte ska glida. Kom och titta lite grann. Ni andra eller några stycken.
slå ett omslag, knyt en knut, gör vad ni vill. Men se till att bandet är fixerat runt den svansen också. Det ska bli rosett. Dra inte i den för att gå och fläta någon. Och sen så fortsätter vi fläta. De som inte såg hur man flätade kan komma fram och titta nu. Runt båda länkarna, men på en annan gång. Det ska bli fast. Känn på den. Så lite grann får man hålla här, men man behöver inte dra åt så det gör ont. Det verkar lite dumt. Några tårar har vi sett på kinderna. Ja, ni måste öva i förväg. Sen när man blir van så kan man stå och göra det här på en buss eller på ett tåg på väg till uppvisningen eller sånt. Men jag rekommenderar att ni jobbar 2 och 2 på morgonen innan ni ska iväg. Och att ni övar någon gång här innan. Och så läggs den andra då åt andra hållet här. Men vi har inte koristjärkningarna också. Men de är röda. Det är röda. Jag får skrika om jag kör hårnålen in i min hjärna. Men det är rött. Det är gröna silvia. Kan vi glömma röst? Mitt hår är kildes halvvägs. Hörrni, sådär här. Sen får ni sätta nålar i så att ni petar in det hår som sådana här, här. Ska vi skaffa det själva då? Ja, det får, ja, såna behöver ni kanske nog inte, kanske någon, men ni behöver kanske vanliga sådana. Men det har, de har man ju. Det har väl alla idag. Men har ni mormorsnålar som jag kallar dem, alltså sådana U-nålar? Ja, precis. Sådana med vågor. Suveränt. Jättebra. Vad får man ta på sådana idag? Kix? Har de sådana igen? Ica. Då la du åt andra hållet, ja. Ja. Så. Och nu ska vi se här. Nu blir det något tjusigt här bak. En knut. En knut. Precis. Så det kan bli väldigt långt band här bak. Då. Har man kort år så kan det bli väldigt långt band. Ja, jag ska sätta upp lite nålar här för att rucka dem. Nej. Du ska, alltså, om du har ett långt hår så börjar du ända bak i nacken med de här flätorna. Nej, men alltså, det går ju bara fram. Så att det går här liksom. Då kommer det liksom, man kan inte sätta topp så här för då blir det massa hår bak. Ja. Är det någon som skulle vilja låna en sån? Är det som kort hår är sån? Låna kransar, har jag några stycken kransar, mamma. Låna kransar, så ska man göra. Sätt upp hår. Lite hårt. Är du färdigt? Ja.